William Reichman Vinci Guerra. Såg stabilt ut här vidare i Saltkoppen. Hur är känslan? Jo, jag spelade min första match precis och det kändes ändå stabilt. Så jag är taggad på att spela med. Jag kommer klippa in din tweener här. Måste du berätta om den nu? Nej, jag hann väl inte göra något annat om jag ska vara helt ärlig. Det blev så, helt enkelt. Du berättar om Ubongo här. Vi ser tröjan, vi ser kepsen. Det är bra spel. Det är mycket bra spel, mycket bra spel. Det är pappas brors spel. Så, hur mycket spelar du? Nej, det händer mest på resorna, när man har tid över. Nej, men alla borde testa det tycker jag. Det är mycket bra spel alltså. Jag kan rekommendera Bongo. Du berättade om ett år här. Du var i final där i Monte Carlo, Tennis Europe-spelet. Hur ser du på ditt år 2022? Jo, jag tycker jag har gjort mycket bra resultat ifrån mig. Kanske lite bättre än förväntat. Men jag är inte nöjd. Jag vill såklart göra mycket bättre 2023. Och jag är taggad för att visa vad jag kan. Vad blir målet nästa år? Kommer du varva lite i ITF-tävlingar på seniornivå? Ja, jag tror inte jag riktigt går över till senior än. Mitt mål är att spela junior Grand Slam sen. Så jag kommer satsa mycket på ITF junior. Sen får vi se vad som händer. Vi får se hur det går, sen får jag se vad jag kan spela, vad jag kommer in och sådär. Sista frågan är, vi har sett att du har kört mycket med Maja och Thomas Alm de senaste dagarna i Malmö. Bra drag, eller? Vad sa du? Bra drag på träningen. Nej, det är sköna människor. Bra träningar faktiskt, mycket bra. Så jag får se om de är tillräckligt bra för att räcka här i Salk. Lycka till, William. Stort tack. Tack.